Låter för fan bättre än en D24 till och med. Kolla vad jag har tagit fram då. Sommarbilen. Nej, det var så att den här fick rycka in för att vi har ju 740 i garaget och håller på att vänta på fälgar. Välkommen tillbaka till en ny video. I den här videon så får ni hänga med, se vad som händer. Jag har väl några få planer i alla fall. Nu är det inte långt bort innan den roliga bilen, 745, kommer tillbaka på några videos. Är det någon som vill ha en katt så är ni välkommen. Vi ska väl försöka få på några fälgar på sedanen. Och det har jag fått ifrån 59 North Wheels. Och där får ni fan ha koll för att det kommer komma en helt sjuk rabattkod om ett tag. Och de här fälgarna har jag inte kört på någon bil förut. De här är helt nya. Är ni beredd? Alltså kolla vad feta de är alltså. Det är helt sjukt. Nya 59 D010 heter de här. Och 18 tum. 9 tum breda. ET25. Och däckerna är 2, 15, 35, 18. Så nu har ni koll på det. Nu behöver ni inte fråga. Ja, som jag sa, det kommer komma en sjuk rabattkod om ett tag med 59-fälgar. Men nu ska vi försöka få på dem här på sedanen. Så ja, som sagt, det är ju då BMW-mönster på de här. Så att nu har jag ju ett par konverteringsspacers. Och det är så jävla skönt att vädret håller på att ge sig så att man kan börja åka sommarhjul. Jag hatar ju dubbdäcka. Mer än allt tror jag. Eller ja, förutom vintern då. Men nu ska vi försöka få på dem här. Vi ska kapa lite pinnbult. Sen ska vi in och släcka en tvåa. För er som såg förra veckans video när vi reggade 740 med. Nu har vi redan rep upp fälgen och det är helt otroligt. Kolla! Det är helt sjukt där. Ja, det är som det. Ställer vi an mot däckstället här. Ja, men som jag sa, vi behöver ju kapa dem här för att jag har bara 20 mm spacers. Så att det är väl det jag gör först. Och sen så ska vi på med de här från space.se. Och som ni ser, det blir ju lite utstick på de här. Så jag hoppas att det här kommer fungera. Så ska vi väl sänka bilen igen. Men vi provar att montera först. Ska vi se vad jag har gjort? Så de ligger fan gött alltså. Mycket spel för fjäderben med. Är han så jävla hög? Va? Jag behöver sänka så mycket. Men jag ser ut att sitta jävligt gött alltså. Thank you.
behöver kapa lite skärmkant här. Annars får vi inte in då. Fastar oss här. Jag får kapa lite kant och sen kommer vi tillbaka när du släpper ner den, tror jag. Ser ni hur jävla gött det här vart, eller med svart på svart? Ser ni, jag är så jävla skitig nu, men nu måste vi nog göra någonting åt, tror jag. Ser ni vad sjukt bra de sitter, eller? Skulle ju behöva sänka lite fram. Bakom egentligen, men... Åh, fy fan vad nice det här vart då. Nu vill man bara ha full... Addon och grejer. Vingen ska vi rycka bort då. Det är en tråkig bula här under, men den får vi leva med. Så. Jag hatar ju. Jag är låst. Jag hatar ju vingen. Ställer vi bort med. Men alltså vilka jävla fälgar. Och som jag sa, jag har ju haft svårt med svart. Men den här jävla kromkanten och centrumkåpan. Vad jävla bra det gör sig alltså. Det ska bli intressant nu att köra den och se om det tar i överallt eller hur det blir. Men jag lade tillbaka med tryckrör först. Fick starta på startgas sist. Det var lite kallt då. Ska vi kolla på glöggningen av det. Men ja. Fy fan vilken jävla bil alltså. Jag fortsätter. Så får vi se vad det blir. Jag glömde filma. Men ni såg att du satt på fälgarna. Det här är ungefär en timme efteråt. Jag fick feeling och drog och bässa. Och ja. Nu är den reggad och besiktad till. Vad var det? 2026-03-31. Så jävla gött. Wow. Fy fan vad fint alltså. Ska vi se vad vi gör nu då.
Nu jävlar är det dags. Nu ska vi äntligen göra något kul med den här bilen. För som ni såg så gick den igenom besiktningen. Och jag ska visa er. Här! Pratrum! Så det blir skärmpipa. Det har jag alltid velat haft på någon bil och sen såg Jimmy Kvist. Så nu ska vi göra det. Så det jag tänker, vi ska i alla fall byta framskärm, för jag vill inte göra hål i den svarta skärmen. Så vi kommer åka en blå skärm en sväng. Och sen ska vi försöka få ut röret här. För som ni såg, vad var det? Det var väl i förra videon, så var vi och hämtade en M57 åt Jesper som satt i en 740. Och han har inga partikelfilter, kattar. Och bara Volvos originalljuddämpare längst bak. Och den jäveln låter fan ingenting heller. Så det är nog det enda att göra det. Och dra en skärmpipa. Se om vi får till det. Eller gå hela dagen för mig tänker jag göra det här. Se om jag får ihop det idag. Men det hoppas jag. Så ja. Fy fan vad kul. Jag ser nu taggad jag eller. När den här videon släpps fyller jag 29. Alltså samma dag, måndag. Och nu bygger vi skärmbipa. Nej, tanken är gör att vi ska plocka bort allt det där. Och sen ska vi försöka få den där böjen att gå rakt bak. Får vi se om det får plats. För det kommer ju antagligen bli något skitfullt rör så här liksom. Och sen 90 grader rakt ut. Varför gör jag ens det här? Jag vet inte. Men jag slipper skrapa avgas under då. Det är så synd, vi har ett avgas nu som är schysst liksom. Och helt hela vägen. Men ja, det är ju som det är. Nytvättad är den. Purus S1 Shampoo. Avrinning 3000. Nu babblar det för mycket. Vi får se om vi får till någon jävla skärmpipa här nu. Så hoppas vi att han låter lite. Så nu har vi i alla fall fått bort hela röret. Så nu är det ingenting bakom turbon. Och ja, här är ju allting som har suttit på då. Så vi har först de här två klossarna. Sen har vi flexrör. Sen har vi de två klossarna. Och sen har vi slutdämparen. Och där är också en ljuddämpare. Jag tänker väl att vi startar den här utan någonting. Då får vi se hur vi ska lösa resten. Jag är fan lite nervös. Nu kör vi bara.
nu har ni fan sett det mesta tror jag. Jag kom på nu. Jag håller på att förstöra Marcus keps. Den enda jag har. Det är ju som det är. Ni har sett vad jag har gjort. Jag har bytt framskärm till en blå. Det ser inte kanon ut, men ser ju roligt ut. Tanken är att det här ska vara en liten plojgrej. Så får vi se hur länge det sitter kvar. Det vart ju inte kanon, men det vart ju dugligt. Så, ja, det är ju inte lika gött längre. Men jag tror att det kommer bli jävligt skoj alltså. Så har vi ju pipa ut här då, sitter helt stumt typ. Jag gjorde ju så här. Att jag drog i rör bara en böj så. Så det ligger inte emot någonstans. Men så satte jag ett fäste här med en gummigrej emellan. Så att ja, det kan flexa med motorn. Så jag tror det blir bra. Men jag tänker väl att vi kanske ska starta den. Det vill ni väl se efter det här. Så jag drar åt polerna, så sätter jag upp kameran, så drar vi en start. Får vi höra. Jävla gött vart inte det här, eller? Fy fan vad bra det låter. Låter ju för fan bättre än en D24 till och med. Och vilken dröm. Varmt direkt, så in i helvete. Fy fan vad gött. Alltså i teorin nu skulle vi kunna bötta skiten ur biljäveln. För att nu är det en avgassystem som ligger och kommer ta i. Alltså vilken dröm. Vi måste... Jag säger vilken dröm, ni må ju tro att jag är helt dum i huvudet. Men... Prome. Vill jag ut och dra några reper på byn, tänkte jag. Så det kommer nog fan här, alltså. Ja, då kan vi snacka face på honom. Se när det ser ut, eller? Alltså, det var sommar när vi tog in fälgarna. Och nu har det kommit snö igen. Men sidpipan, han är på honom. Jag tänkte vi skulle hinna ut och ströga, men... Efter förra klippet dampte ner. Så det vart ingen åkning i den här videon. Så sjukt tråkigt för jag var så jävla taggad. Alltså jag har inte ens åkt den här ner på bilen. Och som jag sa, det kom direkt efter. Jag ska visa er en sak. Så om det är någon som beställer från hemsidan efter den här videon är släppt, så skickar jag med mina, eller en kolv per order. Det räcker 4 ordrar som ni ser. Det här är mina första kolvar till K24. Alltså de här har gått på tomgång i... Ja. 2 minuter. Ni ser hur de ser ut. Förjävliga. Kolvringarna sitter fast. Och de kommer ni få sitta kvar. Så ska ni få känna hur illa det vart. Så om ni beställer från den här sidan så skickar jag med en kolv i random order. Och det gäller merchen. Det är lite fränt. Jag tror att det här är CP-kolvar. Alltså det är ju ordentliga grejer. Men ja, han gick ju med glas i motorn. Så beställer ni någonting från hemsidan, gäller merch, så skickar jag med en kolv. Är inte det mäktigt eller? Från K24. Jag tänkte att det är väl ingen mening att de ligger här. Det är väl bättre att någon av er kan få ställa upp dem på en hylla eller någonting. Och don't miss out om kravlös kepsen. Den är så jävla skön. Det är lätt den skönaste keps jag har gjort. Och ja... Precis som vanligt. Går inte riktigt som man har tänkt sig. Men. Tack för att ni tittar. Hoppas ni beställer något. Så får vi se vem det är som får kolven. Och kommentera videon så har ni chans att vinna en keps. Tack som fan.